Laila Freivalds avgår. Lägenhetsaffären blev hennes fall. Nytt svenskt skytteguld i OS. Målshammar tog silver. Mikael Renberg tillbaka i elitserien. Norrlands derby i Luleå ikväll. 20 000 kameror övervakar oss. Flera av kamerorna är olagliga. Lycos köper spray i miljardaffär trots att de båda gör stor förluster. God kväll. Idag lämnade alltså justitieminister Laila Freivalds in sin avskedsansökan. Kritiken mot hennes lägenhetsaffär blev för mycket. Statsminister Göran Persson försvarar Freivalds agerande kring lägenhetsköpet och beklagar hennes avgång. Jag har förlorat ett mycket erfaret statsråd som skulle alldeles strax stå inför kanske sin viktigaste uppgift under statsrådsperioden, att leda det rättsliga arbetet inom Europeiska unionen. Nu blir det inte så, och jag tycker att det är mycket, mycket sorgligt. Det har blåst hårt kring justitieminister Laila Freivalds. Media för snart en månad sedan avslöjade att hon tänker köpa sin lägenhet från allmännyttan. Freivalds sa ja direkt till planerna på att ombilda huset till bostadsrätter. Och detta trots att regeringen och Socialdemokraterna i Stockholm med alla medel försöker stoppa privatiseringen av allmännyttan. Kritiken blev inte nådig och till slut fick Freivalds nog av mediernas uppvaktning. Du gör intrång i mitt hus. Du står utanför min port. Du kränker min familj. Detta är förnedrande. Framförallt för dig och dig och dig. Vad anser du själv om att du bryter mot en? Ja, för det första så vill jag ju säga att jag är väldigt ledsen över att Laila har valt att avgå. För jag tycker att hon är en mycket skicklig politiker och skicklig justitieminister. Hur skulle hon ha agerat i det här valet, tycker du? Jag skulle ju ha önskat att familjen inte hade röstat aktivt ja. Om det sen hade visat sig att det skulle bli en omvandling i alla fall, ja, då tycker jag att man hamnar i en annan situation. Vem som tar över efter Freivalds är oklart. Tills vidare ska vice statsminister Lena Hjelm-Wallén sköta Freivalds uppgifter. Göran Persson och hans regering dras med stora problem. Justitieministerns avhopp är bara en i raden av påfrestande affärer för Socialdemokraterna de senaste veckorna. Efter 90-talets uppstädning av ekonomin har Perssons finansministrar kunnat börja betala tillbaka skulden till de som knäat under besparingar. Men Bosse Ringholms budget med 18 miljarder till reformer han knappt presenteras igår för en turbulensen kring Freivalds stal uppmärksamheten. Och det är inte höstens första bakslag. För exakt en månad sedan hamnade biträdande näringsminister Mona Sahlin i hetluften igen när det kom fram att hon betalat kvarskatten för sent och dragit på sig en betalningsanmärkning. Det finns inget försvar för det. Samtidigt vet vi att det är mänskligt, va? Men självklart är det förbaskat synd att det har hänt dessutom nu igen. Sahlin bad om ursäkt för sitt misstag och klarade sig. Men samma dag begärde Socialdemokraternas viktigaste morgontidning, Arbetet i Malmö, i konkurs efter åratal av ekonomisk vanskötsel. Först i förrgår väcktes hoppet igen när storkapitalisten och mediemagnaten Jan Stenbeck erbjöd sin hjälp åt LO och partiet. Lite senare i augusti gjorde Göran Persson en strategisk blunder när han anklagade Gudrun Schyman och hennes vänsterparti för hyckleri och populism samtidigt som han förhandlade med henne om höstens budget. Jag tycker att det är på en pinsamt låg nivå. Jag tycker att det är väldiga utfall utan någon saklig grund. Kritiken rann av och i Sifos opinionsmätning fick Vänsterpartiet sitt starkaste stöd hittills, 15,4%. Och idag, bara några timmar innan Göran Persson meddelade justitieministerns avgång, prickades han av konstitutionsutskottet för artistfiaskot i Sydafrika förra hösten.
Usla avtal och dålig organisation ledde ju till att de här artistsatsningarna kostade ju kanske 10 miljoner mer än vad som var tänkt. Och det är naturligtvis ur ekonomisk synpunkt allvarligt. Sen är det ju principiellt allvarligt att inte göra upphandlingar enligt upphandlingsreglementet. Statsministern har skäl att vara trött och bedrövad, som han uttryckte det idag. En tröst, om en kanske klen, är att det är långt kvar till nästa val. I Sveriges riksdag finns övervakningskameror som strider mot lagen. Det visar nu en kontroll som Svenska Helsingforskommittén har gjort. Fallet med riksdagen ska anmälas till justitiekanslern, men det är bara ett exempel på slarvet med kameraövervakning på allmän plats. Faran är ju att vi utvecklas till ett rent övervakningssamhälle. Ja, men för den vanliga individen så är det bättre med säkerheten. I och med att det finns mera kameror helt enkelt. Idag finns runt 20 000 övervakningskameror i Sverige. Och på säkerhetsmässan som pågår i Älvsjö i Stockholm den här veckan finns en hel avdelning med den senaste tekniken på området. Exempelvis kan nu den som vill koppla in en övervakningskamera till sin dator och filma vem som helst. Men har man inget att dölja, så varför inte? Jag tror inte att det finns en viss risk för att folk kan känna sig kränkta som blir filmade på allmän plats? Inte om det sköts som det ska göra. Men det gör det inte idag. Det visar en kontroll som Svenska Helsingforskommittén för mänskliga rättigheter har gjort. Vid 35 övervakningskameror i Stockholm saknades varningsskyltar vid hälften av kamerorna. Och kommittén hittade även flera andra exempel på att lagen om kameraövervakning på allmän plats inte följs. Vi märkte att en del kameror var riktade mot andra platser och filmade betydligt större områden än vad som angivits i de anmälningar och tillstånd som lämnas till länsstyrelsen. Så där bryter man mot lagar och regler? Ja, det gör man. Två av kamerorna som saknade skyltning hittades faktiskt vid riksdagshuset i Stockholm. Upptäckten kommer nu anmälas till justitiekanslern, och enligt Helsingforskommittén måste nu kontrollen skärpas. Man behöver inte ha särskilt livlig fantasi för att inse vad de här kamerorna faktiskt kan avslöja. Och i längden så innebär det ett samhälle som mer eller mindre utövar självcensur. Och det är ett oerhört hot mot demokratin. Inför president- och parlamentsvalet i Jugoslavien nu på söndag är oppositionen starkare än på mycket länge och leder klart i opinionsmätningarna. Men många bedömare tror ändå att den för krigsförbrytelser åtalade presidenten Slobodan Milosevic kommer att fuska sig till en valseger. Det här är något helt nytt för den hittills så splittrade jugoslaviska oppositionen. 18 politiska partier har enats om att stödja en presidentkandidat. Juridikdoktorn Vojislav Kostunica har på sin mer lågmälda serbiska nationalism och ett närmande till väst i en del opinionsundersökningar fått mer än dubbelt så stort stöd som sittande presidenten Slobodan Milosevic. Det är en opposition som för första gången har riktat blicket framåt. Och det är en oppositionskandidat för den federala statspresidenten som har nästan 2 gånger så många röster som Milosevic. Men som sagt är det inte poänget i hur många röster man får, men hur många röster de godkänner. Språkprofessorn Ljubi Sarajic, ofta på besök i Skandinavien, har under lång tid varit kritisk mot regimen i Belgrad. Genom åren har han sett en nu kulminerande missnöje med västs ekonomiska blockad, sjunkande levnadsstandard och att Jugoslavien ständigt blir utpekat som det svarta fåret bland Europas länder. Vi har haft politiska ledare genom olika tider som har kommit till makten, inte just bara genom demokratiska val, och som har gjort det de har kunnat göra för att behålla den makten om så hela befolkningen blir utsatt för hat. Paradoxalt nog kan den västvänliga delrepubliken Montenegros bojkott av det federala valet hjälpa Milosevic, och många varnar för manipulation med vallängderna, bland annat i Kosovo. Han kan vinna valet tack vare att han fuskar med mantelslistorna. Vi räknar med flera hundratusen röster som egentligen inte finns. Om man lägger ihop valkretsar från förra valet med det vi vet nu är står på mantelslistorna, så är det ju flera hundratusen extra röster.
Efter attentatet mot den brittiska underrättelsetjänstens högkvarter i London ökar nu oron för nya våldsdåd från terrorgrupper med anknytning till Nordirland. Det var natten till idag som högkvarteret besköts med raketgevär. Smällen var så kraftig att den kändes i förbipasserande bilar och tunnelbanetåg kring det område i centrala London där MI6 ligger. Och ännu en gång ökar oron här i Storbritannien för en ny våldsvåg från terroristgrupper med anknytning till Nordirland. För även om polisen är försiktig med att peka ut någon misstänkt är det kring utbrytargrupper från IRA som alla spekulationer kretsar. Clearly, this sort of weapon that we believe was used in this attack is known to be in the hands of certain groups and clearly they will be uppermost in our minds whilst we commence this investigation. Vapen av en typ som kan ha använts har hittats i vapengömmor både i den irländska republiken och i Nordirland. Polisen vet inte varför det just var högkvarteret för brittisk underrättelsetjänst som utsattes. Men byggnaden ligger en bit ifrån de polistäta regeringskvarteren kring Whitehall och är relativt lätt att komma åt samtidigt som den är en välkänd symbol för det officiella Storbritannien. Politisk terrorism har inte krävt några dödsoffer i London sedan IRA genomförde ett sprängattentat i Dockland som dödade två personer vintern 1996. Så till en stor affär inom IT-branschen. Lycos Europe köper Wallenbergs internetbolag Spray Networks för 5,7 miljarder kronor. Och det är trots att båda bolagen går med hundratals miljoner i förlust.